välkomna. Den här kvällen har jag sett enormt fram emot. Om folk frågar vad jag ska göra en kväll som denna så vill jag ställa mot frågan. Vet ni vem Zlatan är? Ja, ikväll ska jag träffa Zlatan i min värld. Och det är en enorm glädje med hjälp av Kalle och oss alla. Thomas på scen som jag välkomnar. Magnus Bäckstedt, varmt välkommen. Tack så mycket. Big Maggie. Precis. Sveriges nu levande mest legendariska cyklist nästan. Ja, just det, fortfarande med livet. Ja, det är han nu. Men den enda svensk som har vunnit en vårklassiker. Ja. Den enda svensk som har vunnit en etapp på Tour de France. Ja. Kan du inte berätta lite grann om din cykelkarriär? För det, jag antar att för de flesta av oss så är du 2004 års vinnare av Paris-Roubaix. Det är liksom det som är mest känt. Men vad har du gjort i övrigt? Vad börjar du? Jag började faktiskt som alpin skidåkare för när jag var 2,5 år gammal. Sen fick för mig en dag att jag skulle åka ut och träna lite grann med en kompis här från Norrköping som åkte lite cykel och tyckte det verkade jäkligt kul det där. Så jag körde några träningspass med honom och sen var det väg till en östgötaserie i Motala och jag tyckte det verkade rätt så tufft. 10 km tempo, det var ju liksom ganska häftigt då liksom. De var ju iväg och sprang för att värma upp som man gjorde på skidåkningen liksom. Alla tittar på mig precis som man håller på med. I alla fall så jag lyckades vinna den första tävlingen och blev lite biten av det här med att åka cykel. Så jag höll på och åkte under många herrans år, både alpin skidåkning och cykel då. Sen Åke Nilsson var ju förbundskapten för det svenska landslaget under en period där och han plockade upp mig redan som junior och började åka lagtempo med seniorgänget då. Och det var det första året som jag märkte liksom att ta mig upp mig redan nu så måste det betyda att jag har någon form av talang för det här med att åka cykel. Och det visade sig ganska snabbt att jag hade så mycket med tack av Sven Åkes hjälp då med träning och hela den här biten upplägget och tävlingar, hitta rätt lopp och köra. Så jag kom ut och körde mycket för landslaget under mitt första år som amatör då. Tävlade även för en finsk klubb. Så mitt första år som amatör så åkte jag 120 tävlingsdagar ungefär. Vilket är dagsläget liksom. Det finns, jag tror inte det finns något bra som kommer i närheten ens en gång. Men mina första år på amatörnivå, det var 10 mil lagtempo. Och sen tävlade vi utomlands så mycket jag kunde mellan träningslägena. Och sen åkte jag ner till Sydafrika, jag åkte ner till Belgien. Och körde lite tävling under en månad där. Sven-Åke hade några kompis som han tävlade med under sin karriär nere i Belgien. Så jag fick bo hos dem och tävla lite grann och vann tävlingar nere i Belgien. Och sen körde jag ihop tillräckligt med prispengar där nere för att kunna köpa mig en flygbiljett till Sydafrika. Där det finska laget som vi åkte med. De hade en open-tävling som man kallade på den tiden. Det var proffsamatörer och körde ihop. Och jag lyckades åka riktigt fort där nere. Jag vann en linjeetapp. Vann tempoetappen. Slog regerande världsmästaren på tempo med 45 sekunder på 12 kilometer. Och precis på morgonen innan sista etappen så kom det fram en liten belgare. Han hade inte varit mer än en tvärhand hög. Och frågade om jag inte hade funderat på bli proffs. Och jag sa åt honom liksom att visa mig bara vart jag ska skriva så är jag där. Men så ska jag vara med liksom lön och sånt där och fråga, kan jag leva på? Ja, så det är tajt det är det ju, men visst går det. Ja, men då kör vi. Så, hur gammal var du då? Då var jag 20 år gammal. Så vi flög hem ifrån Sydafrika, tog bilen och åkte ner till Belgien och träffade ägaren till laget och skrev kontrakt. Och det var jag och Daniel Sjöberg som tog den första stegen ner till Belgien där. Och, startade väl egentligen den nya reformen av svenska proffs då. Och körde med ett par år där nere och slet som bara den för att jag lyckades liksom inte få till det under första säsongen, första 6 månader. Så jag tror jag spenderade större delen av tävlingarna sittandes på jul, sista jul oftast. Och sen när alla andra stansvängningar tog sin lagning så
Det tyckte jag var precis lagom att få en och en halv, två minuter där och få pulsen ner lite grann och ta ett par djupa andetag. Så det var inte alldeles att jag fick min lange, utan jag försökte liksom att komma upp lite längre i klungan medan de andra åkte sakta och sen körde vi vidare då. Jag tror jag spenderade nästan varenda kväll på telefonen till mamma och pappa och sa liksom att det här går inte, jag kan inte åka cykel så här fort, alltså det funkar inte. I alla fall efter 6 månader så kom vi hem och körde SM och fick vara hemma ett par veckor och få morsans mat och hela den här biten, så liksom lugna ner sig lite grann. Och sen var det precis som att kroppen hade ställt in sig på att man skulle kunna åka cykel så fort som de andra gjorde. Och på den vägen var det. Spenderade 2 år i Belgien, lite mindre då. Vad körde du för lag? Första laget jag åkte för heter Karlstrop. Mm-hmm. Och sen bytte jag till det andra året till ett aningen större lag som heter Palmans. Mm. Och körde ännu fler tävlingar än vad jag någonsin har gjort under det året. Jag kommer ihåg september månad 97 då. Nej, vad säger du? 97 måste det ha varit, ja. Och så då hade jag 31 tävlingsdagar. Det är 31 tävlingar ska jag säga att jag hade. Det blev 30 dagar i september. 31 tävlingar åkte jag, för jag hade en dag som jag körde dubbeletapp åt. Men jag kommer just den sista dagen som vi tävlade den månaden så körde vi ett lite större lopp ner i Frankrike. Och sen åkte jag aldrig på känning att någonting var på gång. Jag hade gått ifrån att vara förbundskapten, fått sparken därifrån för att han hjälpte mig och bli proffs. Och blev istället min manager, så han har skickat lite meddelande till lite folk nere i de stora franska lagarna. Och jag lyckades sopa hem den här tävlingen i alla fall och kommer hem. Och jag hoppade där till mig och hade fax. Va? Så att, det satt 4 meter fax i min faxmaskin när jag kom hem där till min lägenhet i Belgien. Det stod att det här franska laget Gan, som det hette, det var väldigt intresserade av att prata med mig nästa helgs tävling där nere i Paris torsdag. Så, jag åkte dit och pratade med dem och skrev mitt första riktigt stora kontrakt. Och, nej, stora kontrakt ska man inte säga att det var. Men det var ett stort lag i alla fall, om vi säger så. Och på den vägen var det. Det var inne i den stora cirkeln som jag började få köra riktiga lopp. Mm. Och vad körde du för lopp då? Har du kört alla? Ja, jag har kört det mesta. Första året där med Gan då, så började jag med att köra Flandern runt. Körde Paris-Roubaix som var min första gång, och det var en sån här grej som jag drömt om sedan jag var 15-16 år gammal. Jag hade stora plancher på sittandes på mitt rum, och det var ju lite speciellt då, för att vi hade en kille, en fransman, Frédéric Moncassin hette han, som han var ju med och tampade om segern i de tidigare åren då, så att, jag fick ju som ordning att köra allt jag kunde för honom, och vi körde ju. Och kom iväg en liten grupp där, kan ha varit halvvägs in på loppet då. Och Fredan sa, jag känner mig skitbra. Så vi körde på, ballerini åker iväg. Och tänkte, ja, kör vi på vidare då, försöker jaga i kapp honom. Men det gick ju inte, han åkte så jäkla fort då. Så i alla fall så var det 2 stycken från Mapei som var kvar där. Det var Wilfried Peters och Gianluca Bartolami. Och jag sa åt Fred liksom att du måste vara med när de här attackerar, för det kommer ju. Och de attackerar mycket väl. Fred gav sig väg efter dem här och så blev han satt dem. Så var det bara 2 rabobankåkare, 2 från oss i Gan då, som var kvar. Och jag körde igång spurten åt Fred i alla fall. Och han slutade väl 6 och jag 7 tror jag. Bra första Paris-Roubaix. Ja, det var faktiskt bra första Paris-Roubaix för min del. Och jag kommer ihåg efter den tävlingen, jag var så, liksom, det var det bästa som har hänt att få stå på startlinjen på den här tävlingen. När jag kom i mål och liksom, gjort ett bra lopp, då chefen kommer upp och klappar mig på ryggen och sa att det där var ju liksom väldigt speciellt. Och det var just då som jag liksom sa att den här tävlingen ska vinna en gång innan jag hänger upp cykeln. Och från den tidpunkten så var det i princip min enda fokus på allt jag gjorde på cykeln. Det fanns liksom ingen annan tävling egentligen på året, va? Och ja, på den vägen blev det. Och vad körde du? Sen har du kört Giro, Touren? Ja, jag körde Touren första gången det året också. Mm. Touren har jag kört, jag tror, 8 eller 9 gånger tror jag. Jag har inte kommit i mål så många gånger.
Girot är 5-6 gånger och samma med Vueltan också. Så. Det har varit en intressant karriär. Vad är du kommer ihåg mest då, förutom Paris-Roubaix som jag tänkte komma tillbaka till? Vad är det liksom? Den stora grejen är ju tappsegen första året. Första Tour de France som jag startar 98. Och det var ett ganska turbulent år 98 också med Festina-affären. Och slet mig igenom den här tävlingen och det var inget kul med någonting egentligen. Det var bara massa skit som för sig gick runt omkring där. Och vaknade upp morgon 19 i tappen och gick ner till våran chef där och sa att jag skiter i det här nu, jag orkar inte med allt det här som för sig går runt omkring, utan det är liksom inte cykelåkning, det ska inte vara så här. Och så gör en etapp till och så kör du den för mig om inte för någon annan, sa han, och gör den riktigt igen. Och jag tänkte okej, en etapp till då, fan, det är bara att köra. Landade från kilometer 0 och fick med 13 man. Och fick ner det till 4 man med 25 kilometer kvar. Och så lyckades så manövrera runt de här killarna då till position där de drog igång spurten med 350 meter kvar till mållinjen. Lätt uppförsbacke och motvind. Så det var så här orealistiskt liksom, grej att ha. De gör att de misstagen på ett så enkelt sätt. Och vilka var det som var med? Det var en kille som heter Martin Den Backer, Pascal Derame och Eddie Mazzolini och sen jag. Och som sagt, det var ju bara att tacka för uppdraget med 100 meter kvar och klippa runt dem. På det viset så lyckades vinna en etapp också då, så att jag körde de sista två etapperna också sen då. Ja, det där var ju ett speciellt år, Festina-skandalen. Jag vet inte, de flesta av er känner väl till. Man kommer på massören i Festina med att ha dopingpreparat och sen sätter en stor historia igång. Man gör razzia på hotell och hittar ytterligare preparat. Och jag tror inte det var många nätter som vi sov rakt igenom utan att ha polis och franska gendarm inkommas på hotellet och göra razzier till höger och vänster. Och det var liksom, ja, vad skulle man göra? Det var inte mer än att öppna dörren och låta dem söka igenom grejerna. Liksom. Det var inte mer med det egentligen. Jag visste att det inte fanns någonting att dölja där inne. Så att på så sätt så var man kunde gå och lägga sig och sova den stunden i alla fall utan problem och gå tillbaka till sängen efteråt. Då. Men samtidigt så det är liksom inte det man såg om cykelåkningen. Och etapp 17 är väl också en sån här klassisk etapp där ni har alla sett bilderna på Pantani när han inledde sitt strejken som en protest mot det som de tyckte var unfair behandling. Ja. Var du med och satt där också? Ja, vi stod ju allihopa där. Det var ju liksom de stora, de killarna som skötte klungan så att säga. Jag tror det var Bjarne Ries och Jalla Bär och Pantani. De här. Det var ju de som satt liksom upp hela den här spärren. Och så i det läget så hade man ju inte mycket annat att göra än att sätta sig. Nej, jag åkte tillbaka och satte mig i servicebilen istället. Jag tyckte det var liksom... Den etappen blev struken sen också. Jag tror det, jag läste det. Ja, jag tror att vi cyklade i etappen. Men sen men jag tror att de var riktigt neutraliserade etappen efteråt. Ja. Du, Paris-Roubaix då, 2004. Du har sagt någon gång att du har aldrig varit så väl förberedd för ett lopp som inför det. Vad hade du gjort innan? Jag har aldrig varit så väl förberedd. Om jag inte tar 2005 då får du vara bättre förberedd egentligen. Men det kan vi komma till sen då. Men, 2004 års säsong så jag 2 år som jag spenderat på ett mindre lag. I ett annat landslag, Team Fakta. Inte fått start på startlinjen, inte fått chansen att vara med och åka. Så det svir ganska rejält måste jag säga. Och sen i alla fall så skrev jag på för det italienska laget där Alessio Bianchi då. Och visste att vi skulle till Roberto. Och då började jag liksom direkt det här material och hittade det bästa materialet vi kunde åka på. Allt ifrån ramar, framgafflar, däck, hjul, you name it, det fanns. Gick igenom rubb och stubb för att få det absolut bästa möjliga materialet att åka på. Bianchi och tacka mycket för att de specialbyggde en titanram åt mig och som funkar väldigt, väldigt bra. Jag fick den väldigt sent, den kom bara onsdagen innan tävlingen. Men den var sannolikt
suverän att åka på. Alltså. Sen hade jag liksom varit ute och, som jag hade sagt, och kört då Paris-Roubaix säkert 2, om inte 3 gånger innan vi kom till tävlingen också, för att liksom förstå vilka kullerstensträckor som var viktiga, hur man svängde in på de olika sträckorna, var, fanns det några sådana här röda hus, ja, du vet, hitta några sådana här punkter som man kunde fokusera på där man liksom visste okej, därifrån är det 1 kilometer vi svänger vänster in på den kullerstensträckan, och sen visste ungefär vart man, vart den, det finns ju ingen slät bild på kullersten, kullerstensväg, men det finns ju en bättre linje att åka på. Och veta vart den var som man liksom svängde in och missade de stora hålen och missade de riktigt brutala bitarna med kullersten. Och så hade jag memoriserat alltihopa det här och visste exakt vart jag skulle vara, vart jag skulle åka. Och sen så hade vi den här grejen. Jag kommer ihåg på morgon. Så kom jag upp och ska skriva på startlistan. Och det var Rolf Sörensen som var min manager då. Han frågade hur är det läget? Så det är 100% idag. Så sa jag, värt att sätta den här på hela. Så gör det, ja. Jag vill bara sätta samma siffror som du har på lådor på huset. Så i alla fall, så han spelar ganska bra på mig. Men i alla fall, det var ett par sådana här moment där just dels den, och sen så hade jag min massör som jag jobbat med hela våren där. Och vi hade från första träningsläget räknat ut exakt hur många dagar, timmar, minuter, sekunder det var till start på den här. Och med en timme kvar så jag klev av bussen där och plockade upp hojen, så kom jag upp och lägger armen om mig, så säger han, minus en timme till din dag. Det liksom, det satte sin bakskallen på något vis, det där liksom att fan, jag är så väl förberedd jag någonsin kommer kunna bli. Och jag har gjort allt jag kunnat för att ha material, träning, hade några av de bästa lagkamrater man kunde få tag på liksom, och backa upp med det här. Andrea Tanfi har vunnit Paris-Roubaix själv då. Fabio Baldato, han har varit där uppe också, både Flandern och Roubaix företag. Marcus Ljungqvist som är, man ska kalla barndomsvän nästan, som också där då, och tillsammans med... Ni körde i samma lag? Jag körde i samma lag, det gjorde vi. Tillsammans med ett par killar till, så vi startade bara med 6 man då. Men vi hade en så tajt grupp med åkare, och just att ha Taffy sittandes bredvid mig hela vägen de första 15 milen nästan. Han vurpade när vi kom in på Arnbergsskogen, Jordan, så jag tappade honom där, men just han hade honom som skyddsängel sittande bredvid. Det var liksom där man satt så lugnt och skönt och liksom tyckte att det här var ju... Var det givet att det var dig de skulle köra för? Jag var lite chockad också, måste jag säga, på när vi hade mötet på morgonen, när vi skulle snacka igenom taktiken, och vår högste chef då kommer in och säger att Taffy Baldato, ni ser efter Magnus, va? Fan, det här är ju, det är lite speciellt, va? Och det gör jag liksom att åtminstone jag lyfter mig ett par pinnhål till när man har de här stora tävlingarna, stora arenorna, och sen har uppbackning från sånt folk också då, så gör jag liksom att det här det lyfter mig bara, gör att jag vill prestera bättre och köra bättre och kan gå djupare också då, för att få ut den här sista biten man har i kroppen då. Baldati var med dig nästan in i slutet. Han kom till mig, vi kom, det kan ha varit en 25-30 mannagrupp som var iväg, och kommer upp till andra lagningen efter 20 mil, så frågade han hur känner du det? Och jag sa åt honom, du får ta och titta, för jag tror inte att mekanikern satt på en kedja på hojen idag. Och titta på mig lite grann så här, allvarligt. Ja, så det, jag har inte rört pedalerna än, så bra så. Då ser du efter Museu, Van Petegem och Steffen Weseman. Rör de 3 på sig, så tar du dem. Resten ser jag efter. Så. Och han har man sett Baldato åka cykel då? Det är en sån här klassisk kille som... Det finns ingenting som rör på sig förutom benen. Han sitter så snyggt på cykeln. Men i alla fall, han har varit igång och hämta in utbrytningar. Jagat, varit i utbrytning själv och ja, allt man kunde tänka sig. Och så kommer han in och plockar upp mig då med... kan vara 2 kilometer kvar till ingången till Carrefour där, och kör upp mig,
släpper av mig på tredje jul. På museets jul. Och jag tänker, det här är liksom, jag kan inte få mycket bättre. Och jag körde över den här liksom kullerstensträckan, den är i två delar. Och kände liksom att det här gör ont, alltså, det här svider igen. Men det är fortfarande helt okej. Okay, alltså, börjar känna att i alla fall. Då. Och jag vände mig om när vi kom ut på första delen. Det kan vara 200 meter landsväg, vanlig asfaltväg. Då, så jag vände mig om och tittar. Och det finns bara, det är bara B5-man som är väg. Jag tänkte, fan, så jävla hårt var det ändå inte. Alltså. Men i alla fall, vi gnetar på det. Vi gnetar på det och körde. Och sen, jag tar en förning över den sista riktiga kullerstensträckan som är där i ett ställe som heter Hem. Och då har du kullersten i mitten och så är det en meter med asfalt på sidan om. Och då måste du liksom gå från ena till den andra kanten. Jag tänkte, för det är ganska, ganska kurvig väg. Man kommer ihåg, jag går från ena kanten över kullersten över till andra sidan och ser en sten och lyckas få runt cykeln runt den här stenen. Och jag tänkte, det fick fan, inte museet. Jag tänkte, fan, missar allihopa den där stenen, då är det liksom ett under som har skett. Alltså, precis i samma sekund som jag tänker det så hör jag det här liksom, luften går ur hjulet. Vänder mig om och ser att det är museet som är borta. Jag menar, man ska ju inte egentligen köra på folk som har otur så där då, men i det läget tänkte jag, skit, jag åker ju. Och han var ju värsta konkurrenten. Han var ju värsta konkurrenten i det läget. Och så ligger Roger, han var väldigt snabb i en spurt. Men han var bara en liten junis. Ja, han var ju ganska så färsk i det här läget då. Och sen Tristan Hoffman som också är en väldigt snabb spurtare. Så det var ju långt ifrån avgjort då. Men just det här att jag har gått igenom alla videofilmer jag kunde hitta, alla YouTube-klipp, allting som man kunde liksom få tag på om den här tävlingen. Framförallt när man kommer in till velodrom och skulle bli spurt då. Så det satt i bakskallen precis hur. Dels har jag tävlat en hel del velodrom och tränat mycket på velodromen på Storbritannien också. Då. En väldigt liknande velodrom till den som är i Lobe. Så jag tänkte på baksidan av den här velodromen och då drar jag igång. Då. Och om man tar och fryser de här bilderna så jag går nästa bild så går Roger Hammond. Du ligger på hans hjul. Jag ligger på hans hjul och så är jag långt liksom. På ett bra ställe där tyckte jag, en kille bakom och två framför mig, då har jag koll på läget. Va. Så jag drar igång och tänkte gå på insidan av de här då. Överraskar mig lite grann och Roger viker precis i samma läge. Nu ska vi säga så här, Roger Hammond och jag är väldigt, väldigt nära vänner. Vi har delat lägenhet i Belgien under ett antal år. Vi delar samma födelsedag. Hans syster och min syster delar samma födelsedag med konstig anledning. Så vi kände varandra väldigt, väldigt bra då, så antagligen så var det så här, vi hade samma känsla att det var då läget var. Så jag har varit instängd på insidan där, Tristan Hoffman kommer runt om mig, så jag sitter där och tänker, okej, backa runt här nu och försöker gå runt hela hänget och det kört. Och då var det liksom någonting omedvetet som klickat mig kvar där, för att så fort var vi går runt om kanske Lara som sitter på spets, så kommer han flytta sig lite grann upp i velodromen och det kommer göra att det finns en motorväg på insidan där för mig att gå på. Mycket riktigt, det var det som hände. Så att, hur var känslan när du passerade mållinjen och visste att du skulle få bära tegelsten eller gatsten? det går inte riktigt att beskriva i ord, utan det är ja, barndomsdröm som går i uppfyllelse och med allt det jobb, slit, ja, blod, svett och tårar och alltihopa det här. Det, ja, det är obeskrivligt egentligen. Men det gjorde att allting var värt det? Ja, visst är det det. Flera gånger om, alltså. Så det. Sen, ja, vi är ju ett gäng som eventuellt har tänkt oss åka ner till Belgien i vår och se om vi kan köra några av de där sträckorna. Jag såg att du hade någon på YouTube var någon sån här masterklass i, ja, just det. I. Berätta, vad är hemligheten med att köra kullerstenar? Hemligheten med att köra kullerstenar är att hålla siktet ganska så långt framför dig så att du inte sitter och tittar på precis på hjulet framför dig, utan du tänk om man kör bil på motorväg, du håller koll 50-100 meter framför dig, försöker se vart den slätaste biten på de här kullerstenarna finns någonstans, och vilket gör att du har ganska så gott om tid på att ta det dit. Va? Snabba manövrar på kullersten brukar oftast sluta med cykeln vrider sig 90 grader och du ligger på backen, så det är någonting att
kanske tänka på då, liksom att man verkligen tar tid på sig och flyttar sig över den här, och så har du, det är som en kulle mitt på också. Kör du bil där så åker du oftast bottnar ur hela tiden på bilen, så pass hög är den här kullen i mitten. Och det är den som är slätast att åka på, men det är också den som är farligast att åka på. För minsta lilla börjar du glida av den här då, om det, framförallt om det är lite fuktigt också, så första reaktionen man är att försöka styra tillbaka cykeln, men då viker den på sig bara cykeln och så ligger man där då. Så det gäller att liksom åka ner från den här och så försöka få fart upp på den igen och så tajma den där. Det är lite fingertoppkänsla som man har. Det var någon som sa att det blir enklare om man åker över 40 km i timmen, stämmer det? Ja, det stämmer. Ja, okay. Så det är bra bara så att vi vet liksom, förutsättningen. Nej, men ju fortare man åker desto mindre vibrationer har du då. Givetvis är det svårt att kontrollera cykeln i höga hastigheter på de här kullerstenarna. Det gör också att cykeln flyter under den hela tiden, vilket är lite obehagligt första gången. Men det är enklare att åka fort. Så det är lite grann som att man åker skidor på en brant backe, liksom lutar det tillbaka så skenar skidorna och sen har du ingen kontroll på det. Attackerar du så har du kontroll på grejerna. Det är samma sak på när man åker kullersten. Och sen största grejen är att åka inte för stora växlar. Okej. Okay. Om man går in och läser på så många olika så här, forum och på diverse tidskrifter som har skrivits, så ska man dra så stor växel man bara kan och sitta så långt bak i sadeln som bara går. Gör ungefär tvärs emot det så hamnar du någonstans liksom i rätt, på rätt arena. Va? Så det, sätter lite längre fram på sadeln och försöker att sitta med vikten precis mitt emellan sadeln och styret. Mm. Vilket gör att cykeln kan röra på sig lite grann under det. Och ju högre kadens du har desto enklare är det när du får de här stopperna som automatiskt blir när du kör in på en lite grövre kullersten eller tuffare kullerstensträckor, så kommer du ur dem mycket enklare. Ja. Och så det är inte Eddie Merckx som är... Nej, inte numera. Visst, han var ju för jävla bra på att åka kullersten. Men om du tittar på de flesta som åker fort här nu under de senare åren, så åker de väldigt hög kadens på stenarna. Och det är en anledning till det. Va. Men du, Taffy... museum, det är ju såna här stillegender i cyklingen, är det inte det? Ja, visst är det. Taffy, det finns en instruktionsfilm på nätet hur man sätter på sig cykelkepsen. Ja, precis. Ja, men det känner jag igen. Du, Vättern är vi ju några stycken som har kört. Du körde ju med ett gäng 2012. Som ju fortfarande då är, förutom Mosers Motor Racing, vi pratade om det tidigare, och du blev sugen på att testa och ja, knäcka. Men utöver det så är det ju snabbast runt. Berätta lite grann om... Ja, det var Kristoffer Stevenson som drog ihop ett gäng så vi skulle köra för Barncancerfonden då. Och det är ett ämne som står mig väldigt nära om hjärtat då. Dels har jag haft hudcancer och min mamma har gått bort i cancer, syrran har gått igenom cancer också då. Så jag tänkte att det är någon sån här grej som jag vill verkligen vara med och stötta, så jag skrev på där och tänkte, vi åker upp och kör det här då. Och han sa, jag har ett bra gäng, jag har ett stort gäng vi ska köra med, så det är ingen fara. Och just efter åtta man var vi när vi kom ner i Gränna. när vi kom ner till Jönköping så var vi nere på 6 med en man som satt på hjul. Så vi körde större delen av den här repan på 5 man. Och jag måste säga att det var en av de tuffaste dagarna någonsin jag haft på en cykel. Alltså, 6 timmar 37 minuter på allt mellan 5 och 8 man. Då. Det var... Jag gör inte gärna om det. Alltså. Ja, det var en tuff dag. Men väl värt det, och det är kul att ha den också. Det är liksom Vätternrundan är en klassiker i Sverige. Och det, skriva in sig i historien. Precis, det ska man göra någon jämna mellanrum. Alltså. Som sagt, nu är det bara motorpacingen kvar. Vi får ta den någon gång efter. Planera det för nästa år. Det kan bli nästa år tror jag inte. Det är för tidigt. Du ska köra klart ditt Ironman. Ja, precis. Ironman-satsning. När vi kom hit idag, eller när jag kom hit, då
Då satt Magnus och fyllde i sin proffslicens för Ironman. Berätta lite om det. Du bestämde det här för ett par år sedan. Jag bestämde, jag höll på att tävla. Jag tävlade även förra året lite grann på landsläger i borta Storbritannien. Men jag vet inte riktigt. Efter 2012-säsongen då körde Tour of Britain och Storbritannien runt. Och kände att jag hade fortfarande kapacitet att vara med och åka med honom. Från de stora lagarna, så jag gjorde ett försök att försöka ta mig ut igen i Europa. Då. Men av en eller annan anledning så hittade jag inget lag som det matchar riktigt bra med. Då. Så jag tänkte att det väl, nu får det vara. Då. Mm. Och så tänkte jag måste hitta något annat att göra istället som för att hålla mig igång. Va? Hålla fysiken där jag vill ha den och hitta något annat att fokusera på. Då, va? Så det här med att träna, bara åka ut och träna eller motionera för motionerande skulle... Det är ungefär som att gå till jobbet utan att få betalt, va? Det är ingen jävla som gör det. Så jag var tvungen att hitta... Det som vi alla andra håller på. Ja, men när du har varit på det, tävlat under så många år så är det, liksom det är väldigt svårt att motivera sig för att bara åka ut och liksom inte ha någonting där du verkligen jobbar emot. Va? Så jag har alltid beundrat de här killarna som, och tjejerna som kör Ironman och har sagt under många år att jag ska göra en Ironman någon gång innan dess att jag liksom trappar av allt för mycket i form av fysik. Då. Så hade möjligheten där och fick ihop lite sponsorer och skulle göra en tvåårssatsning då. Och komma till Hawaii till VM i år. Och på den vägen var det. Jag började kolla på vad som krävdes för att vara med och fightas då. Och börja träna 8 månader. Så kör vi Ironman i Kalmar som min första tävling. Och 3 veckor senare så körde jag Ironman i Wales då, så min andra hemmatävling då. Och lyckades kvalificera mig till Hawaii där. Sen dess har det varit skygglappar på att träna någonstans mellan 30 och 35 timmar i veckan. För att de var i så bra form som möjligt när jag kom till Hawaii. Och tyvärr så gick det inte riktigt som jag hade hoppats när vi kom dit då. För det första löppasset jag gjorde så... dra på mig skada i höger vaden. Spenderade 2 veckor och med akupunktur och alla gjorde allt vi kunde för att få mig tillbaka och kunna tävla igen. Det var ju lite dum i skallen som jag tyckte liksom, när jag stod på startledaren, det är helt fit for fight här. Och i alla fall så simma, kom ut på cykeln. Det var någonting som inte riktigt kändes rätt. Då. I alla fall efter ungefär halva loppet så kom jag på att ramen var inte riktigt som den skulle, så jag hade lyckats knäcka bakstaget på ramen. I alla fall lyckats halta den här hojen tillbaka in till växlingen och ut på löpningen då. Började springa där och tänkte det här känns ju riktigt bra. Första milen springer den på 40 minuter. Känns skitbra. Efter 10,5 kilometer ungefär då var det som någon satte en kniv i baken på högerbanan igen. Sen var det till att gå 32 kilometer. Så ja, det var det här. Lärde mig mycket om mig själv på just den gångturen där på 32 kilometer, måste jag säga. Jag hade många konversationer med mig själv om det här var verkligen värt att göra eller inte. Men samtidigt så jag har skapat sådana att så länge jag tar mig framåt och så länge jag inte står med benpipor ute någonstans så då tar jag mig till mål. Som sagt, jag tror jag lärde mig en hel del där faktiskt, både om mig själv och om själva tävlingen som sådan. Så och en månad senare fyllde du ut proffslicensen? Ja, precis. Vad lärde du dig då? Bara så? Ja, det är inte riktigt skapt som alla andra kanske. Nej, men det är någonting som har suttit i bakhuvudet på mig sedan jag började med det här och vi började liksom se att tiderna ändå är rätt så skapliga faktiskt, så det här att vara proffs i 2 olika sporter, det är inte så många som har gjort i sin livstid. Nu tog den här möjligheten upp och jag tror att hade jag inte tagit den så hade jag ångrat mig om ett par år och då hade det varit för sent. Så. Och vad sa du, du cyklar, du gör ganska bra tider redan idag? Ja, det gör jag. Cykeltiderna är ju helt okej. De är med och tansat med de absolut bästa hela tiden. Så det ligger på en slätbana runt 4.20-4.25 någonstans, där vilket 18 mil är
helt okej när man ska springa mara efter. Och så har du 380-390 watt. Ja, det är ungefär snittet. Det är bara så ni liksom har koll på vad ni ska ta er någonstans. Ja. Framförallt här senare ikväll. Ja, just det. Testa. Det är ju svårt att prata cykling och proffscykling utan att prata doping. Mm. Det har ju tyvärr blivit liksom synonymt med cykelsporten. Du tävlade ju också i cykelsporten på 90-talet, 2000-talet. 90-talet var väl antagligen liksom bottennappet på cykelsportens dopinghistoria. Ja. Det har väl blivit mer massmedialt sett och testerna har blivit mycket tuffare under de, bättre ska jag säga, tuffare under de sista 10 åren i alla fall då. Och det gör att liksom, det kommer ju ut mera i tidningar och vi ser mer av det, vilket gör att det läggs mera resurser på det hela också, vilket är jäkligt bra. Jag tror faktiskt att cykelsporten är renare än de flesta uthållighetsidrotter i dagsläget. Jag tror i alla fall, och jag har den känslan med generationsskiften som sker och hela den här biten runt just om det här med whereabouts-systemen som finns och alla nya tester som kommer ut, så jag har en känsla av att vi är väldigt, väldigt långt fram. Och du tror inte att det är så att de håller på med grejer som vi fortfarande inte kan detektera, men som... Det kan vi spekulera om. Fan kommer att avlösa oss egentligen. Det är ingen som vet förrän dess att det är någon som åker dit igen. Då. Men som det verkar nu så... Det som har hört om de sista åren här nu, så har det varit någon ny produkt som har kommit ut, så har de tagits för det direkt inom någon vecka bara, så har det liksom någon åkt dit på det hela. Vilket gör att det är det någon som sitter och funderar på kanske ta en rövare då, så jag tror att de får sin tankeställare ganska snabbt, och jag har en känsla om man lyssnar på det yngre gänget som kommer igenom här nu, så är de väldigt tuffa på att ta avstånd ifrån allting vad doping heter, och de testas gladeligen 100 gånger om året utan problem. Och det är väldigt bra tycker jag att vi har den framåtsträvningen också. Du sa ju själv när de började testa de här proverna från gamla Tour de France-proverna att du kände dig ganska säker på att de fick gärna testa dina tester. Ja, men det får de göra. Och uppenbarligen var det ju rätt också, ja. Du fanns inte med på den här listan. Men hur var det att tävla? Du vet att liksom många av dem som du mötte inte bara gick på vatten och bröd, utan... Det har man ju inte sett för nu på de senaste åren egentligen, med allt det här med Armstrong och hela den biten som har kommit ut, att det, liksom, det var fler än vad man trodde då som var med och åkte på fel typ av bränsle. Va? Men samtidigt så det är väl ett par stycken sådana här moment som jag har som svider lite grann kanske, och framförallt en etapp på Giro d'Italia, som en tempoetapp som hade vunnit 2003 om det inte var för den här killen som åkte dit 6 månader senare. Nu vet jag inte om man åkte på någonting just då eller inte. Det är spekulation i slutändan. Men allting tyder ju på att han gjorde det. Jag sätter 45 sekunder i Gonča som var världsmästare på tempo det året på 5 mil. Och jag fördelade med 50 sekunder utöver det sen. Så började jag fundera på. Jag hade en sån här en på 1000 dagen där allting verkligen stämde. Alltså. Men det är liksom, man kan ju inte sitta och spekulera när man är mitt ute i liksom och tävlar, utan man måste ju fokusera på det du gör, tro på det du gör, och jag har alltid trott att oavsett om det är någon som tar någonting eller inte, så kan du vara med och slåss om en seger. Du gör det inte lika ofta och det betyder mycket tuffare. Du måste verkligen ha den här dagen på 1000 liksom, där allting flyter och du har lite extra tur och hela den här biten, men då kan du göra resultaten också. Blev du någonsin erbjuden att ta dopingpreparat under åren? Det är en väldigt bra fråga, en sån här grej tycker jag. För att om man skulle säga så här, om du går in till ett kontor och har 100 personer som jobbar där. Om du hade någon av dem som, jag menar garanterat så finns det någon som tar vanliga droger och går ut på nattklubb eller inte. Va? Hur många av dem går fram och erbjuder droger när du sitter på kontoret? Ganska få. Det är ungefär samma sak. För att, liksom, när du är i den här världen så de vet inte riktigt vad min
liksom ställs, ja, ståndpunkt är i det här läget och vad jag tror, vad jag kör för repa. Så kommer någon erbjuder någonting, jag menar, kan ju lika gärna ta direkt i husgivet till polisen så att säga, eller också köpa då, men det är liksom en 50-50 chans va. Så nej, jag har inte blivit erbjuden någon gång. Visst, jag har sett att det för sig gott, för det har man gjort. Mm. Du, vad gör du för någonting idag då, när du inte håller på att satsa på Ironman? Ja, som det har varit i år så har det varit väldigt mycket på gång. Kommenterar på brittiska Eurosport väldigt mycket. Mm. Så det går väl 80-90 dagar om året. Du är ganska känd, du är nästan mer känd i England än vad du är i Sverige. Ja, men det tror jag nog att jag är. Det tror jag att det är. Så det är en stor del av mitt jobb, men så har jag startat upp en firma hemma i Storbritannien nu då, där jag importerar dels tech, svensk märke då, som jag tar över till Storbritannien och som kommer ut med en ny effektmätare också, ett australiensiskt företag som jag har jobbat väldigt nära med under ett års tid här nu. Och ja, det är de grejerna som håller på. Så jag har två döttrar som håller på att cykla också, så det tar lite tid. Och du berättade att ena döttern är precis lika galen som du själv är. Hon kastar sig ut för banorna. Och... Ja, det blev lite gråhåriga. Om jag hade haft några hår kvar så hade det liksom blivit gråhåriga för varje gång hon åker cykel. Men det är jäkligt kul att de bägge två trivs och gillar att åka cykel och vill vara med och slåss och fighta som det är. Är du fortfarande galen när du kör cykel? Ja. Det, ja, det finns bara ett sätt att åka cykel för mig och det är 100% laddning, annars jag tycker jag inte det är något roligt heller. Jag tänkte kolla om det är någon, det är säkert flera andra än jag som har någon sån här fråga som ni vill ställa till Magnus. Eller det är bara... Ja, det Danne! Ja, tack. Vi lever ju fortfarande i villfara så att vi kan bli väldigt bra, fast vi är 40 plus några stycken här inne. Det blir också i januari månad. Så. Snart 50 plus. Vi har ju liksom startat våra ambitioner kanske senare, de flesta av oss. Har du några liksom tips för hur man håller sig frisk och kry och blir stark när man kanske sätter igång sin satsning lite senare i livet? Det är egentligen samma sak som för unga personer som börjar träna och hela den här biten. Kost och sömn är de två stora delarna som är väldigt viktiga att få in i återhämtningen. Då. Så träna hårt och sen återhämta det lika hårt egentligen. Det är, om man kan säga så, vet jag inte. Men förstå vad jag menar. Och sen se till att man gör så mycket som möjligt. Du har x antal timmar i veckan där du kan träna. Se till att de är effektiva. Va? Istället för att sitta och åka ut och bara åka lite cykel för skojs skull kanske. Har du ett mål eller ska du köra bättre på under 8 timmar så då vet du vad som krävs för att göra det. Och ta vara på de timmarna som du har att träna på och se till att du gör dem helt på ett så bra sätt som möjligt. Anlita tränare, se till att du har mätverktyg på cykeln också som, där du kan verkligen få ut maximalt av den tid du har. Va? Det är väl de två riktigt stora bitarna. Va? Du kör en verksamhet där du hjälper lite folk också, eller hur? Jag såg det på nätet. Ja, det gör jag väl med jämna mellanrum som ja, man träffar någon person som man tycker verkar ha rätt inställning och ha talangen för det hela så hjälper jag gärna till. Va? Cykelsporten måste ju leva vidare också. Va? De unga talangerna som kommer igenom det. Vi har 75 ungar mellan 8 och 14 års ålder på träningarna där mina döttrar åker nu då. Och jag är nere där och tränar med dem och hjälper dem så mycket som kan och som jag bara kan och liksom försöker ja, ge dem en del av den erfarenhet som jag ändå har lyckats och skaffa mig alla dessa år som jag har varit ute och cyklat. Då. Och kastar ut i backarna med dem. Ja, det var någon mer hand där uppe. Ja. Simona? Ja. Framgång, för du har säkert haft även lite sämre dagar. Det har man helt klart. Sex första månader när du låg på sista rulle. Hur tänker du mentalt? Som jobbar du mentalt med hur motiverar du dig själv? Även om du kanske inte går så lite ner. Har du något mantra eller? Nej, jag tror inte jag har någon sån här grej. Jag tror jag blev född med den här envisheten inbyggd i skallen. Där det här med att liksom
och misslyckas, det finns liksom inte riktigt med i planerna eller tankarna någonstans, utan sliter och får slita för att följa med, så det finns bara ett sätt att bli bättre på, det är att träna mer och hårdare och vila sig på ett mer effektivt sätt då. Och sen låta det ta den tid som det ändå tar, va? För det, jag menar, man blir inte världsmästare över en natt, utan du måste ju verkligen jobba hårt på det hela under en längre period för att ta det till det där målet. Och visst, det har varit många dagar som det har varit motgångar, både på det sättet, skador som jag har dragit på mig på alla möjliga olika sätt och vis. Då. Två axlar som är fullständigt sönderslagna och den ena, eller bägge två egentligen, kom på väldigt dåliga tidpunkter, 6 veckor innan Paris och det. Bägge gångerna så låg jag på operationsbordet och hade metall insatt i axlarna för att få tillbaka mig på cykeln så fort som möjligt då. Och lyckades ändå ta mig till klassikerna och genomföra loppen på ett bra sätt som jag tycker då. Det är liksom, vad jag än har gjort så har jag liksom sett situationen som den är. Har en läkare sagt åt mig att men det finns inte en chans att du tar dig tillbaka på 6 veckor och kan vara med och åka en sån tävling då. Någonstans finns ju någon läkare här i världen som kan göra att hjälpa på något sätt. Jag kan läka lite snabbare. Kanske ska ha 2 dagar, men om jag då har 2 dagar till godo innan jag ska tävla. Får vi liksom bort en vecka, då har en vecka jag kan träna på. Det är skitbra, det är hur mycket tid som helst. Och liksom bara det här, leta hela tiden någonting som kan göra den dagen till en positivare dag. Och i slutändan så varje dag har någonting positivt med sig. Det spelar ingen roll vad det är, så finns den där. Och ja, många gånger så har man så här negativ händelse som skadar det. För mig så har det alltid varit att försöka fokusera all den energi och vilja och driftskraft som jag har haft för att träna och för att ta mig framåt och bli så bra som möjligt på cykeln. Om jag har fokuserat den på att läka mig så fort som möjligt och så precis börja jaga de här olika doktorerna, läkarna runt om i världen, och jag lyckades till och med ta mig in på bakvägen på ett bananskal in till de handläkare som har MotoGP-killarna, doktor Costa. Ja, vad ska man säga? Jag kom dit med ett trasigt nyckelben och åkte därifrån och han sa det är bara att ge dig ut och träna. Och det är liksom, men det tog ju lite jävla namn för att ta sig in dit och hitta liksom de här vägarna in till rätt personer. Så, ja. Du sa när vi pratade om 2004 och Paris-Roubaix att du var ännu bättre förberedd 2005. Mm. Vad hände då? Ja, vad hände då? Vi körde Gent-Wevelgem på onsdag. Jag var i sån här superform. Alltså, hur fort som helst åkte jag. Vi var loss ett gäng på 6 man. Går in i sista svängen med, kan jag räkna, 2 kilometer kvar till mål. Och Filippo Cozzato ligger precis framför mig, lite på insidan av mig. Och hans framdäck släpper. Jag går i backen tillsammans med honom. Och får en rejäl spricka i bägge benpiporna på min högra hand. Och det var ju inte direkt optimalt kanske då, för om man ska köra kullersten. Det låter inte som världens bästa skada. På söndagen. Nej. Kunde inte cykla på torsdagen, kunde inte cykla på fredagen. Prövde att sitta på home trainern hemma och vibrationerna från den var för mycket. På lördagen så var vi på väg från Belgien ner till Compiègne där vi startade Paris-Roubaix. Och då sa liksom sportdirektören att ska du åka imorgon måste du ut på cykeln idag. Så gav mig ut på cykeln och sa, tyckte det låg emot dem. Jag tyckte det var ingen fara då. Så fort de åkte runt i Krakta så satt jag med handen på bröstet istället och tyckte att det där gör jävligt ont alltså. I alla fall så intar de själva att det skulle nog gå bra det där. Så vi startade tävlingen på söndag. Upptejpad så hårt det bara gick. Han är, ja, bandage, för jag kunde inte göra någonting med liksom värktabletter eller någonting sånt där. Utan det var bara att bita ihop och ge sig ut. Och vi körde in på första kullerstensträckan. Jag hade tårar i ögonen, så ont gjorde det. Så kom vi ut på första sträckan så kom killarna liksom, med lagkamrater och frågade, är det okej? Okay? Vad gör vi?
och satt där, vet inte vad fan ska jag göra här, för det gör så jävla ont. Men då var det någonting som slog mig liksom, att när man vurpar så du är upp på hojen direkt och ger dig iväg, du känner liksom ingenting förrän mycket, mycket senare. Adrenalin. Så jag gick på radion till servicebilen och sa, se till att ni klarar med en cykel. Så åt grabbarna liksom, se till att det är precis bakom mig. Det kan vara så att jag behöver ett hjul. Tog tag i bocken på styret. Jag visste att det låg jättehårt på höger kila av den här. Och så körde vi ner så här, så mycket rik i det där. Sen grät jag under resten av den kullerstensträckan. Men när jag kom ut därifrån så var jag okej. Okay. Så vi körde vidare, så jag slutade fyra det året då. Och vad lärde du dig om dig själv just vid den tidpunkten? Just vid den tidpunkten så lärde jag att jag är ganska dum i skallen. Och så lärde jag mig att det gör jävligt ont efteråt, alltså, för den smärtan vid bilen på vägen hem sen, det var inte jättetrevligt. Men jag tyckte jag gjorde ett hyfsat försvar på segern. Fyra är väl näst bästa placering som någon svensk någonsin har haft. Ja, det är möjligt att det är. Antagligen. Jag vet inte. Hade vi några fler frågor? Jag har. Du har ju kört i och Vuelta och Toren, sa du. Mm. Och, ni kör ju så att säga många dagar efter varandra och ni har väldigt lite att vila. Mm. Så utöver att hålla hög kadens och hålla sig borta från vinden, har du några bra tips på hur man håller sig fräsch dag efter dag? Eller är det så att man har skrikande ben mesta del av resan? Första tre dagarna går skitbra. Sen har det oftast en av två dagar där du börjar segna till lite grann och benen vill inte riktigt vara med och göra det som du vill. Sen kommer du liksom in i en andra andning där du har kanske 6, 7, 8 dagar där saker och ting fungerar riktigt skapligt igen. Och sen kommer du in tredje veckan, början, mitten på tredje veckan, då går du liksom på ren vilja. Du skapar upp på cykeln på något sätt och sen den första timmen där. Det har inte någonting att göra med hur stark du är eller någonting annat. Det är bara vad skallen vill. Ska du med i den utbrytningen så är det ren vilja som tar dig med i den utbrytningen. Och sen är det precis som att kroppen går in i tredje andning egentligen. Och helt plötsligt så pulsen går inte upp över. Jag har en maxpuls på 190, men min puls gick sällan över 150. Det var vad maxa ut på, så sliter man kroppen. Men effekten kommer ju ut i vevarna på något sätt egentligen. Alltså precis som man byter form av motor. Hur går det från en liten turbomotor till en stor V8 med en supercharger på som inte egentligen behöver så mycket varv utan producerar hästkraften ändå. Så det enda du kan göra för att egentligen förbereda dig för en sån här grej är att träna och träna och träna och träna. Och ju fler sådana här 3 veckors studier som du kör, desto vanare blir man vid att köra dem. Så i stora delar då, vilja och smärta? Det är där uppe. Mm. Det är en sport som är, ska jag säga, en optimal dag så är det 90% fysiskt sett och 100% i skallen. Då funkar saker och ting bäst. För då gör du de här smarta dragen, du vet att kanske inte har 100% av ben. Du gör de smarta dragen, att dra så lite vind som möjligt, dra rätta växlarna, tänker det för 2 gånger innan du lägger någon kraft någonstans. På det sättet så gör du, tar du det fram på ett bättre sätt. Va? När du har 100%iga ben så ofta så åker du först och tänker, känn lite, det blir lite den typen av delar. Så det finns inga genvägar inom cykelsporten. Ta en stark pannben och mycket träning där ända så. Köra ner i ett hål i det 100%iga ben då, om man ska ha det. Jag måste ha haft det den dagen alltså. Varför har du upp för det? Men din tid här och din karriär, har du förändrats någonting i träningsupplägg och strategier? Natt och dag. Jag måste säga, jag är väldigt inne på just det här med nya träningsmetoder, nya material för effektmätare, vad du kan hitta för att liksom få den här lilla edgen mot någon annan någonstans. Då, liksom. Så på det sättet så har jag liksom alltid varit med och pusha teknologin då, för att ta mig framåt, för att hjälpa mig att bli så bra som möjligt. Då.
Och, men samtidigt så gillar jag fortfarande det här lite old school sättet att träna på också. Så för mig funkar det väldigt bra att lägga ihop de här två olika typer av träning. Så man har fortfarande köpt en hel del käll, men backar upp allting med data så du ser liksom exakt vad som händer med kroppen. Och, träningsuppläggen, och visst, det är allting så mycket precisare nu. Liksom förr så var det, du kör en naturlig intervall och då ger du det ut och så klämmer du på så mycket du orkar till dess att du är trött. Och sen backar du av en stund och så kör du en till lite senare då. Nu är det liksom, nu vet jag att jag ska köra en VO2-intervall så är den 5 minuter prick, var inte en sekund mindre eller mer, utan den ska vara prick 5 minuter och den ska ligga på 580, och att allting annat är liksom ingen idé ens som man börjar på. Vad har du för VO2-max? I dagsläget så vet jag faktiskt inte. Jag har nämligen inte varit, i och med att jag börjat träna för Ironman och hela den här biten, så jag kör på ett helt annat sätt. Jag behöver liksom inte gå upp på de extrema liksom värdena längre, utan jag försöker egentligen träna ner min motor och bli effektivare på lägre watttal där jag kan ligga under en längre period. Då. Så VO2 för mig just nu existerar knappt. Då. Vad hade du när du var som bäst? Jag kommer faktiskt inte ihåg något på det. Nu får jag kolla upp. Christer vill nämligen kolla, för han vill kolla hur hans eget står sig. Vad ligger du på? Han var ganska bra. Okej. 67,3 med direktmätning. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad det ligger på. Jag behöver inte skämmas för det i alla fall. Som... Nej, det har du definitivt inte göra. Det är bra. Ja. Det var ganska emotionellt. Jag säger det. Jag menar, Jens är en nära vän och har varit under en väldigt lång period. Vi skrev på för Gans samtidigt. Vi bodde nere i södra Frankrike. Vi kan ha varit 5 kilometer från varandra. Vi tränade liksom dag in och dag ut i flera år tillsammans där nere. Och vi har alltid hållit kontakten på ett eller annat sätt. Va? Så att, jag gick igenom den här samma grej året innan, fast på ett GP-lopp i Storbritannien. Det är liksom en avsändning på så sätt, liksom en avtackning. Då. Och se liksom en sån profil som man ändå har varit inom cykelsporten under så många år, liksom hänga upp cykeln och göra på ett sånt sätt också. Visst, det tar jag. Det är så skönt att se en sån kille också när man verkligen gör någonting sånt här lite extra. Jag kan se er två framför mig, klockan. Ja, det har vi gjort några gånger. Hans rekord fick inte hålla så länge. Nej, det fick du inte, men det var inte tanken heller egentligen. Någon skulle ju börja med det här och det är kul att det är många som har tagit upp den timrekorden nu och börjat köra. Och kanske lära, han gör det inte förrän han kan knäcka de andra så de inte kommer, eller? Kanske lära det, ja. Jag vet inte vad han har i tankarna, men garanterat så finns det någonting där. Annars hade de inte samlat så mycket data som de gjorde från Jens rekord. Och nu ska ju Bradley Wiggin köra här i sommar, juni månad på Mallorca, tror jag. Och det är väl ett par timrekord planerade innan det också, så vet jag vet. Så jag tycker det är kul att det liksom, återuppföljts igen. Ska du köra också? Nej. Hade vi några fler frågor? Tub eller kantråd? Han sa tub, bara så du vet. Ja, Antingen du var inne på träning tidigare. Mm. Grundträning. Mm. Gentemot strax innan, typ 0,5 eller vad som bäst var. Mm. Hur pass stor skillnad liksom, i intensitet och i mängd under grundträning till strax innan gäller? grundträning för mig tror jag är något helt annat än vad... Jag vet något helt annat än vad vi pratade, framförallt här uppe i Skandinavien när det gäller träning. Distanspasserna som jag vet också väldigt mycket. Men vi utgår från när du liksom. Ja. Så jag kör, jag snittar någonstans mellan 25 och 35 timmar i veckan på cykeln.
Det finns inte ett träningspass där jag åker ut där det inte finns en intervall inlagd på någon form. Oavsett om det är precis innan en tävling eller om det är liksom i uppbyggnadsfasen. 6 timmar på en cykel och bara sittandes. Men jag kan lika gärna sitta hemma och spela tv-spel. Det är liksom lika upphetsande egentligen. Så kör 6 timmar, då vet jag att okej, då arbetar vi på tröskeln. Och lägga in tunga 20 minuters intervaller en i varje timme under de sista 4 timmarna. Va? Och sen när du kommer närmare in mot tävlingen som du är sund fokuserad på. Jag menar, då plockar du ner och kör kortare intervaller. Du kör mycket spurter, backintervaller och sådana här bitar. Den här dagen innan en tävling så åker jag alltid ut och kör 2 progressiva 5 minuter. Där jag liksom börjar på hyfsat låga effekter och sen kör upp då till strax över tröskeln. Och sen ja, så backar man av och så kör man en sån till då för att väcka upp kroppen och se till att ja, väcka upp benen också så att de vet att nu är det på gång, nu ska vi köra snart. Va? Så det är så ja, det är så mycket finstilt in i just träning vad det gäller de här intervallerna, hur man lägger upp dem och när de ska ligga jämfört med andra styrkeintervaller på cykel och så vidare och så vidare. Så jag tror vi får ta en hel dag lite senare någon gång av just den biten med träning. Gör du likadant idag inför Ironman-tävlingen att du kör ut och väcker kroppen? Ja, fortfarande. Jag tänkte, har dina ben förändrats liksom över tid? Du har haft en väldigt lång karriär och sådär och du ser också att du anammar liksom nya träningsmetoder och sådär. Det där går ju lite grann framåt. Hur har liksom dina ben förändrats över tid? Tänkte långsam kadens, tungt yngre eller har du ett brett kadensregister? Jag har ganska brett kadensregister måste jag säga. Och jag tror ska du köra de tävlingar som jag fokuserar på så måste du ha det också. För du måste kunna ha den här liksom styrkan och dra dig ur tunga positioner på en stor växel samtidigt som du har en toppen för att kunna vara med och sprinta på liksom på etapploppen och inlagstävlingarna som är då. Så att man måste jobba på en väldigt, väldigt brett register hela tiden och har gjort det ända sedan jag var junior egentligen så började köra styrketräning och jag kom från skidåkning och så spenderade jag liksom åtminstone 3-4 dagar i veckan på gymmet och körde knäböj va. Så det är någonting som jag, liksom, jag har fortsatt och byggt på det här. Visst, kroppen har ändrats, det har den gjort, men inte så jättemycket på just själva cykeldelen. Och det är först nu när jag börjar springa som jag tycker att jag är försvunnen helt och hållet. Jag har inga ben kvar mot vad de brukar vara. Men nej, jag kan inte påstå att det, liksom, de har ändrat sig sådär. Va? De blir lite hårdare, tål lite mer för varje år som man åker i längre tävlingar, då åker desto hårdare tävlingar, då åker desto tuffare blir kroppen och tår med. Va? Och det är därför vi ser, det är väldigt få gånger som vi ser några riktigt unga cyklister går rakt in på väldigt hög nivå av proffslivet. Då. Även en sån kille som Peter Sagan som är en sån superfenomen utöver dess like som i början så hade han problem med tävlingar som var mer än 20 mil. Va? Nu börjar han komma 23 år gammal till en position där han är med och börjar fighta som om tävlingar på 25, 26, 27 mil långa. Men är fortfarande inte riktigt 100% i slutändan på dem. Det tar alltså, jag vet, som cyklist så är du som bäst någonstans mellan 26 och 32 år gammal. Och det är just det här, du ska bygga upp alla de här medlen i kroppen och i benen för att tåra liksom den arbetsmängd som vi ändå kör med. Du är egentligen är du en ganska ovanlig cyklist. Du är längre, du är tyngre. Men tittar man på proffsklungan, vi pratade om det här innan. Jag kollade igenom listan på alla åkarna i årets Tour de France. Så jag tror att det var 2 åkare som väger över 80 kilo. Ja, just det. Och du har väl aldrig varit nere under 80 kilo i tävlingsform? Jag har inte varit under 90. Hur påverkar det dig? Har du fått anpassa din åkning på grund av det här? Ja, anpassa åkningen. Visst, jag vet att jag tar mig upp för bergen med de absolut bästa. Jag kan klara 1 eller 2 backar eller skapliga berg på ett hyfsat sätt. Så man måste ju ha sin grej som man specialiserar sig på. För mig har det alltid varit uppdragen. Börja som tempocyklist och sen så gick vi över till uppdrag därifrån. Och sen så kom jag på Arvings Arena. Jag var ju hyfsat snabb i en spurt också då. Så när om sprinten åkte hem eller burpa eller någonting sånt där så var det direkt nästa man på ledet. Så därför
jag fick ju några möjligheter där att vara med och spurta också på de stora etapploppen. Men som sagt, det är ju, jag visste det. Bara ta mig innanför tidsgränsen så är det lugnt. Va? Det är det enda jag egentligen har att tänka på. Så egentligen är ni en dagens cyklist. Det är bara när man kör för en dagens loppningsräck. Har vi några fler? Ja. Av alla endagsloppen, jag förstår att Paris-Roubaix smäller högt, men vilket är det roligaste och mest utmanande? Paris-Roubaix. Det är Paris-Roubaix. Näst mest? Näst mest? Som jag ser det så Paris-Roubaix, det är en dag på året som ser ut på det här sättet. Du kan köra 140-150 tävlingsdagar ytterligare på en säsong och de ser mer eller mindre likadana ut. Även om vi tittar på Flandern så har du ytterligare 6-7-8 lopp som är mer eller mindre likadana som de har. Och på det sättet så har just Roubaix liksom det fastnat för mig. Va? Sen tycker jag faktiskt givetvis Flandern är jättehärlig som tävling och det är liksom det belgiska folket som är där och de är ju suveräna på att åskåda det. Men jag måste påstå att Milan Sanremo är en av de här häftiga tävlingarna. Mer på grund av att det är 30 mil och just det här att missar du någonting i det här loppet med att käka eller dricka någonstans under de första 15 så du kan känna dig hur bra som helst. Du går över Cipressa och så kommer du ner på slätan och känner dig fortfarande skitbra. Så precis som du viker in i Poggio så har du inga ben kvar. När jag körde Poggio i somras så jag måste säga att det är det legendariska. Det är ju liksom stora klingar. Det är ju ingen backe överhuvudtaget. Men det är såklart. Efter 30 hade inte kört 30 mil. Alltså. Det var några fler som viftade. Jag viftar på. Yep. I proffsklungan, finns det någon jargong eller med alla andra världsstjärnor? Snackar ni under loppen? Ja, men det gör man ju liksom. Det är en stor cirkel som åker runt och kör de olika tävlingarna. Och många gånger så är du en typ av cyklist så tävlar du mot en annan cyklist som är ungefär samma karaktär som du har, samma liksom åksätt också då. Vilket gör att många gånger uppdragskillarna, de stångas man ganska så rejält med och är ganska tuffa fighter. Men samtidigt så har man väldigt stor respekt för dem för man vet vad de gör och att de är duktiga på att göra det jobb som ska göra själva då. Så det blir ju man skapar ju väldigt nära vänner runt om i klungan, även att man kanske åker för olika lag. Och framförallt på de där långa etapploppen är det en slät och du liksom inte är med i utbrytningen. Ja, men då sitter du där under de första 2 timmarna och inte gör speciellt mycket. Och då snackar vi med allt och alla liksom och försöker få tiden att gå. Så det är faktiskt ganska bra kamratskap i klungan, man ska påstå. Har du kört av din spurt där någon gång? Jag såg i Kalifornien runt så han körde av Cavendish på tredje hjulet eller något sånt där. Ja, kört av, det vet jag inte om jag kan säga att jag har gjort, men jag har ju lyckats få honom att sitta på 3 meter i alla fall under en kilometers tid. Det händer ganska ofta. Men sen när det gäller liksom, som uppdragare så ska du liksom se till att du har din sportare på jul. Eller är han inte på jul så har du inte gjort ett jobb på rätt sätt. Va? Så att, det var roligt att se, men han fick nog rätt mycket skäll. Ja, det han har fått. Jag känner ju Cavendish ganska bra. Så att, det var väl valt. Han blev inte, fick ingen nytt kontrakt i år heller. Så att det kan vara så. Det var bra. Vilken cyklist som är samtida med det tycker du är allra bäst allround? Om det finns någon som liksom utmärker sig och varför? Ja du. Det var en jäkligt bra fråga faktiskt. Det finns ju många som jag tänkte om. Ja, det gör ju det.
Peter Sagan är en av de killarna som jag körde med på slutet här som är kanske en av världens mest organa cyklister någonsin. Till och med om man jämför mot en Eddie Merckx så är frågan om inte... Okej, nu är inte Sagan kanske att vinna de stora i tapploppen här, men för att vara konstant alltså under ett helt år så är vi alltså enorma. Men en av de cyklister som jag måste säga att jag hade mest respekt för under min tidiga karriär var Franco Ballantini. Och framförallt på grund av att han fick på en stor kille var det, välbyggd. Men samtidigt en sån här skön karaktär som han sa inte så mycket om det inte behövdes så liksom han lät sina ben snacka istället och sånt folk har väldigt mycket respekt för som bara gör sin grej och kör fort och sen, ja, det är bra. Så du gillar inte folk i lejondräkter och sånt där? Ja, du ska säga så här, jag har faktiskt ingenting emot Mario Cipollini. Inte det minsta. Vi spenderade ett år ihop på Liquigas. Han körde sitt sista år där och efter det första uppdraget som jag gjort åt han i Qatar så hade vi en ganska så het diskussion som slutade med att det var nästan så att vi slåss. Och så efter det så var det bra sen. Så sen har vi varit jättebra vänner och fortfarande så här vi ses på olika mässor runt omkring så sätter vi oss och käkar lunch ihop och snackar skit en stund. Så att, jag har ingenting emot honom som sådan och han måste jag säga en av de hårdast arbetande proffs som jag någonsin har träffat. Så alltihopa det här som man ser utanför, liksom, visst, det är ganska kul på ett sätt då, men kan man inte liksom backa upp det med lite resultat också, vilket han gjorde, så ser det inte speciellt bra ut och det visste han också själv, så att han tränar hårt den killen. Men han måste ha lite skruvlös. Ja, bilden är rolig när han åker och kastar flaskor här till kommissarien. Då har vi kommit fram till att som cyklist måste du ju ha det. Ja, det är sant. Men vi börjar hitta, där har vi en fråga. Och där borta så Jonas. Släpper man förlusterna som ändå blir? Jag tänker på, du har ändå tävlat under större delen av den här dopingeran. Mm. Och man har ju, du har förlorat mot folk som har dopat sig. Och det har många andra också gjort. Mm. Släpper man det bara? Eller känns det bittert efter det? Ja, som jag sa, jag har en dag som jag känner som jag säger, den hade jag gärna velat haft. Då. Men samtidigt när du sitter där ute och kör så, jag menar, det är ju som det här som vi pratade om tidigare på kontoret. Vi vet att det finns där ute. Det kommer alltid finnas där ute så länge du har möjlighet att tjäna pengar på en sport, va? Så finns det alltid någon som tar en över. Jag tror inte vi kommer någonsin komma ifrån det. Även om vi kommer komma väldigt nära till att det inte finns någon som gör det, så någon finns det alltid. Va? Och jag tror att om du sitter och fokuserar på och tänker om här kör han på någonting, har han någonting, vad för sig går det här liksom, åker jag omkring här nu bland liksom, ett helt gäng med killar som åker på andra förutsättningar än vad jag gör. Så tar du så mycket energi från det som du gör. Och ska du sitta och liksom vältra det här, men nu vart jag bara två. Har han åkt någonting, vad kunde jag gjort liksom, ja, hela den här biten. Så jag tror du släpper. Du måste släppa det till slut. Alltså, det går liksom inte att spendera hela din tid och tänka efter på sådana bitar. Utan det enda du kan göra det är att se till att du är så väl förberedd som möjligt. Du har gjort saker och ting på rätt sätt. Och sen ger du maximalt, tömmer tanken 100% när du är på tävlingen. Så länge du har gjort 100% av vad du är kapabel av den dagen. Jag menar, då kan man titta sig själv i spegeln ganska så lätt på kvällen och gå och lägga sig och sova. Jonas, yes. Nyfiken. Hur möts man som svensk ner i Europa? Amerikaner som har kommit ner till Frankrike och tävlat på Frans och det här. Jag har aldrig haft några problem med liksom, att vara ute och resa här. Sen, å andra sidan så jag försöker alltid lära mig språket där jag, det laget jag åker för eller där jag bor för tillfället. Och så, min första år nere i Frankrike, där i Ghana, så jag menar, efter 6 månader så ja, jag kunde jag hålla en hyfsad konversation på franska i alla fall. Och, få över några få ord under den här intervjun och det gjorde liksom att fransmännen tyckte att fan vad bra att han,
han försökte, det visste, det var ju långt ifrån prickfritt, alltså det ska man ju inte. Och tittar tillbaka på den nu då, med den franska som jag pratade i dagsläget, så tänker man nej, vad sa jag? Men de man anammar där liksom på ett väldigt öppet sätt då. Och jag tror att det är liksom det, hur du är som person mycket mer än vad det är liksom ett visst folkslag eller en viss region sådär. Om man vill få tala om det där med klungan, Vegelius, han, Charlie. Ja, han har ju skrivit en bok som ju handlar väldigt mycket om just livet i klungan. Och det är ganska spännande faktiskt. Har vi några mer frågor? Om vi inte det så får vi tacka så hemskt mycket. Det här var jättekul. Vänta lite. Vänta, jag har inte riktigt fråga till. Ja, det är bara en fråga. Cykling och sen när vi går tillbaka till Vätternrundan där. Ja. Säg att imponera att du tar ett provtorlag här nu, 12 man. Hur snabbt tror du de kommer runt sjön? Inte så mycket fortare än där vi åkte 6.37. Ja. Ja, 6.38, förlåt. Ja, de kan skala bort ett par minuter på det där, det tror jag, men så mycket fortare då åker runt på 30 mil, alltså. Det tror jag inte. Vad blev snittet för er? Ja, jag tror det blir 48 någonting sånt där. Så det ska ganska så mycket till om du ska åka fortare än det, alltså. Med motorcykel för dig med? Ja, då går det. Du ska ha mig till att göra det där. Ja. Magnus kommer hänga kvar här. Vi ska omgruppera lite. Vi ska tacka den strax här. Jag ska bara informera först. Då tappar jag en av Lind. Där kom Vincent tillbaka. Så vi ska omgruppera lite här. Och jag ska få picka ut ett gäng som ska få sitta på det här. Där en vinnare ska få möta Magnus på den här cykeln. Det kommer bli en upplevelse för oss alla. Och för Magnus. Och för mig också. Och kanske lite med tanke på det. Först jag börjar med dig, Thomas. Jag måste tacka dig för ett fantastiskt bra jobb. Rektorn Thomas Backteman. Tack. Johan, där längst bak är Johan. Han är från Urban Bikewear. Det är en butik som ligger på Kärvsgatan här. Och det är han som är agent, tar in Cinelli-cyklarna. Det finns ett märke där och det är Cinelli-cyklarna som sitter här. Och då tycker jag att det bara är med all den hjälpen, Johan, så tycker jag det är självklart att vi ska ge Magnus någonting från din fina butik. Och nu går det från en karriär till en annan. Och när den är slut så kanske de här dojerna kan komma till sin plats. Det är väldigt många cykelbud som använder det. Cykelbud. Om att vi vill prata lite med Johan. Det kanske finns i ännu större storlekar. Vi vet inte. Stå svåra båtar. Så häng runt lite så ska vi mecka om lite här. Och så kommer vi köra det här ganska snabbt. Nu är klockan 9:15. Så en halvtimme. Kvart över åtta. Så en halvtimme till här händer grejen, men vi snurrar runt lite. Är det så att ni har några fler frågor så kan vi köra en liten stund till sen om det finns tid över. Så det är, jag hakar på den mikrofonen så kör vi. Härligt. Ja. Ja. Tack. Kalle? Musik?